jag lat. Jobbar och sliter och hon strävar nästan jämt. Och för att inte stöka till bjuds aldrig någon hem. Och när hennes vänner ringer kom fram med oss ut. Så suckar hon och svarar, ja visst vore det väl kul. Men jag har inte tid just idag. Men jag har inte minsta tid idag. Men jag har inte minsta tid idag. Och så kom den dagen hon mötte mannen i sitt liv. När giftermål fick vänta för hon hade inte tid. Och när det var dags för henne att föda deras barn, hon ringde farmorskan, sa hemska verkar nu jag har. Kärleksbarn är välkommen. Men om jag tar försiktigt så kan man vänta lite då. Men jag har inte tid just idag. Men jag har inte minsta tid idag. Vi kan försöka nästa vecka. Eller ge mig något förslag. Men jag har inte minsta tid idag. Alltså det är alltid väldigt svårt tycker jag att beskriva sig själv. För att det ligger ju alltid lite i betraktarens ögon och hur man uppfattar. Man kan uppfatta människor på olika sätt. Men det är en klar stark gräns mellan privata Nanne och arbetsmyran. Det är klart att det finns en del av mig i både och. Det gör det absolut. Men det är viktigt att behålla distansen. För det är ett otroligt självcentrerat jobb. Så att, och då gäller det att inte ta med det hem. Men det finns nog samma den här kombination som jag tror att man hör i min musik på plattorna. Att det är en blandning av mycket humor och mycket allvar. Och det tror jag är, alltså det finns en liten arg frustrerad man över alla orättvisor i världen som gör mig mäkta förbannad. Och... Men jag har också det här otroliga hoppet. Jag tror på människan. Jag tror på att när man tycker att det är puckon man stöter på så ska man också komma ihåg alla de här fantastiska människorna. Och det, så att jag tror att det finns en väldigt positiv... Det mesta av mig är som sagt en glad skit med mycket hopp och mycket kärlek. Livsinställningen är att inte bli... Vad ska vi säga... Att aldrig låta sig fräta sönder av hat och bitterhet. Man kan bli arg, riktigt arg, och det är bra. Ilska, alltså positiv ilska, faller ofta ut i kreativitet. Och ofta gäller också det här att förvalta sina egna dåliga erfarenheter och kanske kunna hjälpa andra på vägen på något sätt. Men
om man... Det är ungefär som i krig. Den ena gör någonting mot den andra och så hämnas den andra. Och sen håller det ju på ekorrhjul. Och någon måste en cirkel bryts inte för någon tänker att nej, okej, jag är asförbannad på dig, men vänta, jag måste. Sen är det inte alltid så lätt, det beror på situationer och sådär, men hämnd och bitterhet och hat och ältande och sånt, det frätter sig ändå bara en själv och sin omgivning och leder inte till något positivt. Ja, men jag tror att vi måste reagera mer ibland och känna att det, nej, det här är inte okej. Och även protestera när politiker som sitter och höjer sina löner samtidigt som folk sitter inom landstinget och kämpar för människoliv och har, alltså de här undersköterskorna och de som är fantastiska och gör sånt otroligt jobb, sjukvårdspersonalet, och lönemässigt så är det ju katastrofalt. Det är skymf. Nu blir jag arg. Men positivt arg. Som virvlar i ett
det gäller också då att behålla distansen ännu viktigare. Alltså så att man inte faller in i någon diva-process där man tror att man ska leva ett glamoröst liv hela tiden och ha människor omkring sig som bara är ja-sägare, och det är livsfarligt. Och jag har sett de som har hamnat i de där fällorna. Jag har sett tjejkompisar som har varit så rädda inom jobbet för att inte räcka till, framförallt utseendemässigt tror jag, för tjejer i det här jobbet. Så att de vågar sig i princip inte ner till kvartersbutiken utan att sminka sig. Och då blir det lite den här rabiat att nej, fasiken, alltså jag måste, det måste vara, finnas en distans. Och de på skivbolaget, de får fasiken hantera verkligheten, det vill säga den här osminkade Nanne som kommer dit på möte. Så men tough shit, men så här är det. Men det är viktigt att inte gå stylad jämt och behålla den här Barbie-imagen, utan för det här med, jag skriver väldigt mycket om det här med inre kvalitet och sånt, och då får inte det bli någon klyscha, det måste man ju leva efter i sådana fall. Och det, jag tror att jag gör det alltså, för det är som sagt, det gäller att behålla den här distansen. Jag tycker jättekul med smink och kläder och sånt här till när man ska göra show och sånt, men privat så är det så här, nej, ren och fräsch, in i duschen, genom en borste genom håret. Sen är det bra. Sen är det, handlar det ju mer om att bara mysa. Vi har ju som tur en man hemma som kommer och säger, åh vad vacker du är idag, älskar jag. Men jag är ju osminkad. Är du, säger han. Och jag går på det varje gång. Men, nej men alltså, det, jag tror att det gäller att behålla det här och tron på sig själv att ja, även om det är kul som sagt vara med det här, jag älskar modetidningar och titta på sånt, men det viktiga är fortfarande inre, för är man pappskalle för övrigt då spelar det ingen roll hur mycket man kladdar på sig till yttre faktiskt. Hej, jag heter Rosa och är full av ett och sant, för min strävan är förståelse och mänsklig tolerans. Ja, jag är så trött på människor som dömer allt för lätt och som inte accepterar andra sätt. Jag tror på Röda Korset och på Amnesty och pris, ja, mänsklig kärlek och langs dig i spis. Det finns alldeles för många som har fördomar. Jag får tog för mycket människor med fördomar. Det finns alldeles för många som har människor på mig. Men själv så är jag fördomsfri. Det finns så många som har svårt för lättviska och gay, och det kan jag inte alls förstå. Falska och kör inte bil och bra. Och gamlingar är sura och de hajar inga skämt. Och ungdomar är uppkäftiga jämt. Ja, när jag tänker efter är nog alla idioter. Ja, utom jag själv först.
jag skulle inte kalla det för fördomar. Men jag är så trött på människor med fördomar. Det finns alldeles för många som har människor förbi. Men själv så är jag fördoms, själv så är jag fördoms, själv så är jag fördoms. Hey! Nanne, låter inte det här lite väldigt abba? Nej, nu förstår jag inte vad du menar. Nej, förlåt, det var nog fördomsfullt. Vi vill gärna känna oss fördomsfria. Det är ju sådär, jag vet inte hur många som brukar säga, jag är ingen rasist, men jag tycker att kvinnor borde ha samma rättigheter, men. Alltså, och det här män säger ju ändå i grund och botten att istället för att säga att, jo men, ja det finns någon liten rasist i mig för att, men... Vi vill gärna prångla in oss i en lite snyggare fack. Och jag tror att den, så länge vi gör det så kommer vi inte till självinsikt med att vi har våra fördomar. Och det har jag också. Och då tycker jag ändå att jag är nog en ganska fördomsfri människa. Men oj, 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 ibland så kommer man på att här var det förutfattade meningar, jäklar. Och ibland så stämmer de, ibland så är det ju långnäsa records för man upptäcker att nej, här är det ju jättefel. Men så att... Fördomar har vi alla. Och ofta så handlar ju fördomar om okunskap. Att det är människor vi inte känner. Vi är rädda för sånt som är annorlunda. Så att... ja. Men jag tror fördomar bemöts de flesta utav. Det är bara hur vi hanterar det. Och där man ser tjejer runt omkring som äter väldigt dåligt för de vill rädda för att gå upp ett gram och osäkerhet, rädsla att inte duga och man vill bara skaka sig, men vi duger, vi ska inte hålla på och slänga bort ett helt liv på knipa ihop och säga vi är inte så bra, jo vi, precis som man är duktig på att peppa andra ska vi lära oss att peppa oss själva också, så jag, fasiken, jag duger jag med, för jag tror att annars är risken när man blir gammal att man sitter och ältar och säger så här skulle jag ha blivit, så här skulle jag ha gjort. Ja men då ska man göra det, känner jag. Ja men jag testar. Våga ta för sig, våga ta plats. Och inte vara så rädda för det. Men här, kolla nu morgonen, kommer lite valkar lite här och där och så vidare. Men det är inte, alltså det är inte livsviktigt så där att det får inte komma någon valk och det får inte komma någon rynka och det får vi måste behålla lite självdistans och komma ihåg, men vad är det viktiga i livet? Jo, det är att ta tillvara på tillfällena och göra bästa möjlighet av det. Bäst det går. Yeah.
kommer samma lille åter fram och säger bruden, nu kan vi väl ta en liten dans, sen gemensamt gå hem till mig. Och jag svarar, lilla vår vän, vad tror du jag är? Jag blir glad över mycket, men framförallt mina barn. Barnen är så där. Ah. Det är stort. Det är jättestort att få. Barnen är det största och viktigaste. Det som är allra viktigast, som jag har så väldigt gärna vill att barnen tar med sig i livet, som jag hoppas att man har haft någon form av inverkan, och det är just att jag vill att de ska ha bra självkänsla. Den här känslan av att jag duger. Så att man inte går igenom livet här och sjunker ihop och känner att jag är ingen bra, jag kan ingenting. Jag är ingen duktig, jag är ful, jag är... Alltså de här känslorna, utan känna den här... Ja, men jag är bra. För människor... Och då inte på det här egosättet att man går runt och bara... Gud vad jag är bra. Det kan ju bli den känslan. Så den här, men den här självdistansen, men ändå den här, för jag tror att har man styrkan i sig själv, då blir man en bra medmänniska också. För när man känner sig trygg i sig själv, det är då man också har tryggheten att kunna ge mycket till andra. Du får inte gå, låt hjärtat glömma allt som kan bli glömt, det är redan glömt. Onödiga gräl och dumma missförstånd, en förlorad tid. Låt mig veta hur jag ska trösta dig när livet känns svart utan synbara skäl. Och min älskade, du får inte gå. Jag vill skänka dig ett härmande av tårar från mina ögon som inte törs gråta. Jag reser jorden runt om det så blir min död. Rikna just den som du vill ha. Jag bygger dig ett slott där kärlek är kung, där kärlek är lag, men där du ska råda. Inte lämna mig. Jag ska gömma mig och iaktta dig, dansa och le, lyssna på din sång och ditt lyckliga skratt. Och låt mig på i skuggan av din skugga, skuggan av din hand, skuggan av din mun. Men du får inte gå, du får inte gå. Inte lämna mig, inte lämna. Jag vill skänka dig ett pärlband av tårar från mina ögon som inte törs gråta. Jag reser jorden runt om det så blir min död för att finna just den som du vill ha. Jag bygger dig ett slott där kärlek är kung, där kärlek är lag, men där du ska råda. Inte lämna mig, inte lämna mig. Och du får inte gå, du får inte gå.
det är...